är sektionschef på omvårdnadsförvaltningen och har representerat förvaltningen i det här projektet i arbetsgruppen och ibland i styrgruppen. Och det känns lite konstigt att komma in i ett kapitel som heter bygg när man jobbar med omvårdnad så här då. Att vi har så lång titel, det var ju lite för att vi har ju ganska många förkortningar här på förmiddagen om ni tänker efter, så är det skönt att höra det utläst någon gång alltihop då, så att säga. Så det är ju, nu heter vi, jag har bytt namn, det heter bistånd, vård och utveckling dessutom nu, så att kvaliteten har vi strukit. Den är ändå så självklar så att den behöver inte liksom skriva på näsan utan den jobbar jag med. Jag ska berätta om funktionsprogram, hur jag har jobbat med det. Och det blir lite en komprimerad fördjupning, som jag kallar det för. Eller kort tid, eller ja, titta bakåt också för att förstå framåt, har jag tänkt. Jag gillar den här bilden med kon som du hade, Elisabeth. Jag ska ha fler sådana bilder. De är ju, vi har ju hästen här och den är inte lika nyttig som kossan, men ändå. Och så är jag glad för Per-Johan, du slängde ju upp bollen så fint åt mig att även ingenjörer har känslor, det känns bra tycker jag. Det börjar liksom närma oss varandra. Ska vi se, jag kanske kan använda den här. Jag tänkte reflektera omkring bostaden och hur för att mjuka till det hela här. Per-Johan var inne på det lite grann. Men bostadens betydelse i ett sammanhang. För Innobil handlar det om att utveckla ett sätt att upphandla så att vi kan säkerställa det framtida byggande och utvecklingen av vård- och omsorgsboende för en allt mer åldrande befolkning som Ronny visade så förtjänstfullt här tidigare. Bostaden har genom historien haft en grundläggande betydelse för människans utveckling sedan vi valde att bli bofasta. De flesta av oss i alla fall. Bostaden ska tillgodose våra grundläggande behov av värme, skydd mot väder och vind, skydd mot hot och vara en plats att tillreda och äta vår måltid och kunna sova tryggt. Ja, det som vi också ser att det är väldigt många människor idag som saknar som kommer till oss för att söka den här välfärden och som vi så gärna vill ge dem. Från det att bostaden har kommit att betyda eller symbolisera olika typer av från detta så har bostaden blivit någonting mer som vi tänker efter. Det handlar ju om att symbolisera olika typer av ekonomisk status, olika grader av frihet i samhället. Vi har ju begrepp som kan kopplas till bostaden som signifikant för det här. Och egen härd är guld värd och här är sitt eget hus. Fattigstugan, undantagsstugan, torpar och mitt hem är min borg och borta bra men hemma bäst. Sånt där man kan se som hänger på väggen ibland. Bostaden betyder väldigt mycket för oss. När man bygger bostäder så tycker vi att man ska tänka på det. Att det inte bara är en byggnad, inte bara en investering. Det är någonting mer. Och för det här då kommer ju politiken in i det hela. Och politiken och bostaden kopplades väl ihop lite ordentligt från 20-talet och framåt. 30-talet. Och då började det här välfärdssamhället som vi ser idag ta form. Och ni som är svenskar, jag vet inte hur det är i Norge, men i Sverige var det en som heter Lubbe Nordström som åkte landet runt. Han var journalist och reporter. Vi gjorde ett reportage genom Sverige 1938. Och det kallades en resa genom Lort-Sverige. Det han såg på sin resa från norr till söder var ju ett elände och en misär i Sverige. Hur man bodde och hur man levde. Armod och fattigdom genom hela landet. Och det här blev ju starten till att politisera bostaden och politiken började fundera på hur ska vi forma framtidens välfärdssamhälle. Och Sverige och även Norge tror jag är ju sådana länder där man gärna kopplar ihop saker. Vi har välfärdsteknologi som är lite unikt för det nordiska resonemanget egentligen. Koppla ihop välfärd och teknologi, det gör man kanske inte så många, det är begreppsmässigt i alla fall. Men här plockar vi också ihop välfärd och bostaden. Och gör politik av det. Och bostadspolitik är en av de mest komplexa politikerområdena man kan syssla med. Kan man säga. Hur man styr byggandet och så vidare. Varje majoritet anklagar varandra för att inte ha lyckats så att säga hela tiden. Från 40-talet och framåt så började man ju bygga de här ålderdomshemmen som vi kunde se, som vi tog över här, det som vi började bygga om sen. De hade ett eget rum och en egen toalett och det var ju inte för att man var så sjuk och vårdbehövande utan det var för att man inte hade ekonomi att kunna betala en vanlig lägenhet eller behålla en bostad. Så det var en ekonomisk fråga egentligen. Så under de för vår del framgångsrika 50-, 60- och 70-talen så byggdes miljoner av bostäder med en standard som inte hade funnits tidigare.
var i alla fall inte standard i den omfattning som hade funnits tidigare. Alltså det var ju miljonprogrammet jag pratade om. Rätten att kunna bo kvar i sin bostad, alltså kallade kvarboendeprincipen, formulerades under 50-60-talet, 60-talet är det. Så man skulle kunna bo kvar så länge som möjligt i sin egen bostad. Och det är en inriktning och en politik som vi har fortfarande lever efter. Särskilt vi i Falun som har en stor andel av vår befolkning hemma. Vi är ju mer hemtjänst i vår kommun än vad man gör i andra kommuner jämförelsevis. Men de här ålderdomshemmen som hade byggts, de framstod ju snart som omoderna och inte tidsenliga. Man kallade att man hade ju ståplats på toaletten, så att det fanns ingen egen dusch, utan man hade ju baderska och tvätterska nere i källaren. Så var det när jag började som enhetschef på Korsnäsgården för 25 år sedan. 25 år sedan. Och då var ju Anna-Lisa där nere som duschade och tvättade alla. Så alla stod på kö. Men sen på slutet av 80-talet så införde man ju här begreppet eget rum på långvården, som var Folkpartiets devis, som gjorde sig kända för det. Och alla politiken ställde sig bakom det. Och det här gav ju en kraft och en rörelse mot att ge äldre fullvärdiga bostäder man kunde bo i hela livet. Och här i Falun moderniserade då alla gamla ålderdomshem. Och alla fick rymliga badrum och ett eget litet kök. Och det nya begreppet blev särskilt boende för äldre som kom efter revideringen av socialtjänstlagen 1992. Det var lite om bostaden och politiken. Bostaden är ju, som Per Johan var inne på, är också en arbetsplats. Och så genom att man hade den här kvarboende principen och alla skulle ha egen bostad även inom det vi kallar för särskilt boende. Så blev ju bostaden också en arbetsplats, mer och mer betonad som en arbetsplats. Och det har inneburit att en gränsdragningsproblematik som inte lagstiftningen har hjälpt till med att tydliggöra, kan man väl säga. Då de bägge lagarna, arbetsmiljölagen och socialtjänstlagen, är lika juridiskt tunga, så att säga. Den ena går inte före den andra. Det här är en utmaning som vi fortfarande arbetar med och som fortsatt kommer att vara en utmaning i framtiden och som vi måste hantera när vi då bygger framtidens boende. Bostaden är ju, som vi var inne på, inte bara, det är också en upplevelse. Och det vill jag liksom komma till i slutklämmen här då. För att vara en plats för grundläggande behov som jag beskrev, vilken den fortfarande är, så har bostadens roll som plats för upplevelse, självförverkligande, statusmarkör och konsumtion växt allt mer. Man kan ju göra bostadskarriär till exempel, vilket inte var så vanligt förr. Man fixar själv, bygger veranda, glasar in, bygger en veranda till och glasar in och så vidare. Man byter kök fast det inte behövs och man kaklar och klinklar uppåt väggarna på golv och man har skärmar och högtalare lite överallt. Och det nyrenoverade köket, det har man inte tid att använda. Så att det är väl inte alls vardag för alla, men ändå inte en helt osann nidbild av den nordiska västerländska livsstilen. Men den här bilden av bostaden, den har man ju sen med sig in i framtiden när man ska bo i det framtida vård- och omsorgsboendet. Så man får ha ett litet kök så man får bygga om den. Nej. Men bostaden är ju också som ett objekt som en investering, någonting som bygger upp vårt kapital och som vi ska förvalta och ta hand om, vilket vi inte har varit så jättebra på. Men det ska vi bli bättre på. En egen här som är ännu mer guld värd och en långsiktig trygghet i en ibland ekonomiskt otrygg värld. Man kanske ser bostaden som sin framtida pensionsförsäkring. Man amorterar lite mera istället för att köpa en pensionsförsäkring. Och det gör ju att människor blir kvar i sin bostad så mycket längre. För det är så mycket billigare än att hyra en lägenhet, för det kostar jättemycket pengar jämfört med att bo kvar i en bostad som man bott i 40-50 år. Och det betyder att man bor i det här vård- och omsorgsboendet så är det den absolut sista tiden av livet. För något annat är inte riktigt lönsamt, så att säga, heller. Och det är också politiskt önskvärt att bo kvar hemma så länge som möjligt. Men det jag ska prata om är ju bostaden som en funktion. Och för att beskriva för vad personer som behöver mycket vård och omsorg ska se ut, så har vi i Nobelprojektet valt att utgå från den politiska tanken med bostaden utifrån ett värdegrundsperspektiv. Och då har jag tagit med lite värdegrunds, det vi har här i Falun, och så det som norrmännen, ni pratar om varma händer. När vi sa det första gången förstod jag inte riktigt vad det var. Vi tog det så för givet, de varma händerna.
Jag tänkte, det är inte varma händer, tänkte jag liksom, man hälsar på någon, det är lite för varm hand. Så jag tänkte, nej men det kan ju inte vara så skönt. Men det är det ju, när jag tänker efter. Man vill ha de där varma händerna, trygga varma händerna. Det vi har här det som så längst upp här, värdigt liv och välbefinnande, är ju den nationella politiska ambitionen. Lagstiftningens värdighetsgarantier kan man säga. Och så nationellt alla ska leva efter i vårt land. När det gäller äldre, inte någon annan. Vilket vi påtalar i vårt remissvar också. Men alla andra får klara av det värdiga och välbefinnande på egen hand. Men de äldre ska vi se till att de får det. I Falun har vi ju en gemensam vision om ett större Falun. Till nytta för Faluborna och enkla att samarbeta med. Och det är ju, tycker jag, väldigt bra deviser och värdegrundsord att kunna tänka efter varje dag när man gör något. Är det här till nytta för Faluborna? Är jag enkel att samarbeta med? Hoppningsvis söker man det. Och sen den politiska viljeinriktningen för majoriteten här, och så är det delaktighet, hållbarhet och valfrihet. Och sen har vi våran förvaltningsvärdegrundsblomma som vi jobbar med. Och det är ju begrepp som är välkända från socialtjänstperspektivet. Att vi ska ge respekt, integritet, självbestämmande, gott bemötande, kontinuitet, inflytande. Och sen ska vi förstås jobba med både hjärna, hjärta och handlag. Sen är ju arbetsmiljö och friskvård och kompetensutveckling är ju förutsättningar för att skapa en bra verksamhet för personal och medarbetare på olika sätt. Ja, men nu ska vi se, hur förklarar man allt det här för en ingenjör då? För de som ska göra det begripligt och designa det. Jo, man gör ju en modell förstås. Så i den här apparaten, den här modellen, så stoppar man in sitt begrepp i det här, det står fil här då. Nu tog jag den engelska varianten för den var bäst kvalitet på bilden. Då tar man sovrummet och stoppar in det där. Och sen kör man det genom den här modellen. Man tittar på human values, alltså de värdegrunder vi har, de värdebegreppen vi har. Till exempel, men sovrummet tänker vi, och där vill man ha trygghet, vill man ha där. Okej, och då har vi de nationella värdegrundsbegreppen, vi har de lokala som vi också beskriver och sovrummet utifrån. Hur ser det ut med tid? Ja, och sen tittar man på behoven och vilka behov som är prioriterade i sovrummet, vilka som är värderade, vilka funktioner vill man ha, vilka funktioner är prioriterade och vilka funktioner är värderade så att säga. Alltså de prioriterar är de grundläggande funktionerna som ska finnas. Sen finns det funktioner som man önskar ska finnas där som skulle vara bra om de fanns där. Och det här vill vi ju att de som ska lägga anbud ska köra den här modellen, köra varje utrymme igenom det här och sen berätta hur de ska göra för att skapa trygghet och tillgodose behoven och fullgöra funktionerna i sovrummet. Så går man igenom rum för rum så här. Och helheten och så vidare. Sen kommer ju förutsättningar och referens och inspiration. Det här är ju också något för anbudsgivaren att jobba med som en ny modell. Man tänker, okej, vad finns det för förutsättningar för att göra det här nu? Det handlar, som vi var inne på, så i upphandling handlar ju också om att hantera risker på olika sätt. För att har vi tid med innovationen så att säga? Hur mycket innovation hinner vi med? Hur stora risker kan vi ta? De vill ha klart det här med ett år. Hur mycket orkar vi med att stoppa in just nu så att säga? Man får komma ihåg att man kanske måste ta små steg hela tiden. Man kan inte ta det jätteklivet varje gång. Utan då tänker vi att det måste ju marknaden få tänka ut åt oss. Det blir svårt om vi bestämmer hur stort kliv marknaden ska ta. Och det är bra att vi har en dialog omkring det här. Så här finns det utrymme för att ta med titta på forskning. Vad säger forskningen och vad finns det för referensobjekt och så vidare. Men det är ju marknadens uppdrag att ta reda på det åt oss och berätta för oss. Det här kan ni göra. Så kan ni få som ni vill ha. Sen har vi gjort ett, som jag tyckte själv är rätt snygg, gränssnittsbeskrivningen då. För här är det ju, vi tänker det här vård- och omsorgsboende finns ju i ett sammanhang på något sätt. Och då har vi valt ut olika typer av, det här var vi frågan omkring logistiken på enheten. Hur ska vi få enhetens plats i världen och interaktion med världen på olika sätt. För det finns ju mottagning av varor, hur ska det gå till? Det finns byggnaden och människan, hur trivsam är den, hur pratar den här byggnaden med mig? Ja, nu tänker jag lite feng shui och sådär, det blir lite flummigt. Interiör och estetik, det förstår man ju att hur känns det inuti, hur ser det ut? Exteriör estetik, hantering av tjänster i byggnader är lite mer konkret. Mottagning av tjänster, hur ser det ut när de kommer och ska
göra en tjänst i byggnaden så att säga. Det jag led av när jag var chef på Korsnäsgården, att helt plötsligt stod en hantverkare utanför min dörr och ville att jag skulle låsa upp saker och ting. Han skulle dit och laga något, jag visste ju ingenting. Det hade inte jag skrivit i min kalender att hantverkaren kommer. Men så är de. Plötsligt står de där i dörren. Ja. Men nu ska det gå till, hur ska man liksom få det att funka? Hanteringen av varor i byggnaden, när varorna har kommit in i byggnaden, hur ska vi hantera dem då? Vi ska titta på en innovation på Helsingborg, här med Paternosterverket. Och här utanför då finns det lite hjälp till de anbudsgivare att tänka liksom, okej, men beskriv utformningen och framtida interiör och estetik så att säga. Men beskriv rummet och inredningen, interiör och estetik. Och så kopplar man på det här. Det är egentligen med att hjälpa ingenjören att tänka så att säga, ge en struktur på något sätt. Det är fel mot ingenjören. Nej. Så. För vårt land är ju byggt av ingenjörer i grunden kan man säga. Så då lämnar vi det. Sen är det ju det här med vad blir det för resultat av allt det här? Och det var det Per-Johan kanske inte, den bilden du inte kom fram till. Och så var det här vi fick när vi hade haft ute det här förfrågningsunderlag, funktionsprogrammet, gränssnittet och så vidare. Så fick vi de här som hade designat olika hus åt oss. Så jag tyckte det såg rätt bra ut. Men som Hans sa så var det väl två som hade liksom, när vi läser så förstår de att de här har greppat vad vi ville komma åt. Och två hade skickat in sina färdiga paket liksom, som de brukar skicka in. Liksom. Ja. Och de var ju snygga de också på sätt och vis, men de saknade den här tanken liksom, och som vi efterlyste. Det här, där vi har sett att de har suttit och tänkt en stund åtminstone. Just för oss så att säga. Och nu ska vi komma in på delaktigheten här, för det är också ett värdegrundsbegrepp. Var det ingen bra bild eller var det? För även innan vi gör funktionsprogrammet och det här, och det här har vi haft mycket hjälp av Lyngdahl och Ronny, och det är ju också ni har gjort med era medborgare och medarbetare. För vi sa ju att Faluborna och Lyngdalsborna, de liknar ju varandra rätt mycket. Så det ni har gjort i Lyngdal när det gäller att ta reda på vad medborgarna vill ha, det bör ju vara tillämpligt hos oss i stora drag. Men Ronny var lite envis, men vi måste ändå göra hos er. Så han kom hit med ett gäng några medarbetare och hjälpte oss och körde en process på Korsnäsgården, använde vi då som objekt för att träna och ta med brukarna och medarbetarna och gick igenom liksom, vilka förväntar du i framtidens vård och omsorgsboende, hur ska det se ut, och så körde samma process som de hade gjort i Lyngdal hos oss, och det var jättenyttigt, och det hade vi användning för när vi gjorde funktionsprogrammet sen också. Sen är det här, när vi börjar bygga, vi har gjort upphandlingen och valt ut och så vidare, så börjar ju också en ny delaktighetsprocess här. När man börjar gräva grunden, då är det klart, och det kanske vi inte som medarbetare är så jätteintresserade av vilken betong man använder och så här, utan då, det kommer när det börjar liksom bli så här som den här arbetsgruppen som också sitter här. Så jag tänkte vi kunde vittna här nu då, hur delaktigheten har fungerat. Du kan ta mikrofonen där så får Kerstin, du kan väl berätta lite hur du upplever att det fungerar med delaktigheten under bygg, när det kommer igång. Alla de här 22-23 upphandlingar som Hans gör så att säga. Tack Jonas. Jag heter Kerstin Jansson och jobbar som sektionschef för vård och omsorgsboende. Jag sitter här tillsammans med några förväntansfulla medarbetare som snart ska börja arbeta i det här fina, bra huset, hoppas vi. Vi fick någon minut av Jonas att säga någonting av det som vi tyckte var viktigast. Så då kom vi fram till just delaktigheten. Vi är många olika professioner här som har fått vara med och tyckt i den här resan. Och det är det som vi uppskattar absolut mest. Precis det du säger Jonas, att vi som ska jobba där också får vara med och påverka och ha en hel del olika sorters kompetens om vad som är viktigt för att det ska kunna fungera. Dels som arbetsplats, men framförallt för ett riktigt fint hem för de äldre som ska bo där. Är det någon av er som vill säga något? Yeah. För när Hans håller på ett badrum till exempel så hör han ju av sig till. Ja, men precis. Vi vill att badrummet ska se ut. Många olika arbetsgrupper som får vara delaktiga och får vara med. Vi har arbetsterapeuten Åsa här med oss som hon kanske säger något. Men det har ju varit spännande att få till diskussioner som man inte har i vanliga fall. Hur mycket tvättas det egentligen på ett sånt här boende? Jag hade ingen aning om hur viktigt det var att tvättstugan och tvättmaskinerna fungerade. Och hur får man till det här med att slänga sopor och allt det här vardagliga som ska till, som tar extra energi och som försvinner ifrån våra brukare när man inte har bra och fungerande rutiner. Så huset betyder ju väldigt mycket. Jag är mer inriktad på att hjälpmedel tar enorm plats
och att man inte ska krocka i korridorerna, att man ska kunna ha förvaring för elrullstolar och sådana saker. Så att det var intressant att se hur olika ögonen var i arbetsgruppen och alla tillförde viktiga bitar. Så, och det här blir en process som vi tycker vi får ju levandegöra liksom hela arbetet. Man får en delaktighet från medarbetarna i det här fallet. Brukarna har vi inte med i det här läget, om inte ni pratar med dem på Smedjan. Det kanske ni också gör förresten och berättar om det nya huset. För det här huset som vi bygger här, det ska ersätta en byggnad som vi redan har. Så att brukarna finns det här och de ska flytta över hit. Så det går ju att ha en dialog med dem för man vet vilka de är. Bygger man helt nytt så vet man kanske inte vilka exakt som ska flytta dit. Men lite erfarenheter innan jag slutar nu då. Så, vi såg ju att det fanns många färdiga koncept inom vård- och omsorgsbyggandet. Och det finns ju inbyggda hinder att konceptualisera liksom, lösningen. Så då sitter man fast och låser in sig i vissa former. Och det är det vi vill ju inte vara med om, utan vi jobbar mer öppet så att säga. Ja, som vi har varit inne flera gånger, marknaden var ovan vid angreppssättet så att säga. Och det som jag har sagt, de behöver mer dialog, mer utbildning, mer liksom, bildning. För både från oss, från vår sida, hur bygger man och går att göra, och från entreprenörernas sida, hur kan man tänka, vad bygger vi för så att säga. Branschen är både konservativ och nyfiken så att säga. För några av de här anbudsgivarna som inte vann nu, de kontaktade ju det vinnande anbudet och undrade vad gjorde ni för att vinna? Var nyfiken på det. Och det sånt tycker vi är roligt. När man är nyfiken. För nyfikenhet främjar innovationer, kan man säga, helt enkelt. Utveckla arbetet man gör avvägningar mellan tillämpade, beprövade eller innovativa. Vi har pratat om det, riskbedömningen hela tiden. Kan vi gå in i det här? Hinner vi bygga klart om vi gör det? Hur stor risk innebär och så vidare. Och det sista då. Det är viktigt att utveckla leverantörsdialogen och i syfte att öka förståelse för behov inom vård och omsorg. Så. Vi ger Jonas. Jag förstår ju nu att du skulle faktiskt behövt mer tid. Nej. Men jag undrar om inte här är kärnan i projektet. Ja, det är ju vi som vi bygger ju för våra äldre och de som framtidens äldre. De här funktionsprogrammet är ju det som är grunden till nästa steg och nästa steg. Ja, jo, men det är ju det som är. Tycker du att ni har utvecklat det här under det här projektet, den här modellen? Du visar ju en hel struktur för hur det skulle kunna gå till. Ja, vi har väl inte jobbat mer med den sen vi gjorde klart den egentligen. Så nu har den liksom legat som den är sen vi gjorde upphandlingen så att säga. Men den går ju förbättrat med, det är jag helt övertygad om. Oerhört spännande. Är det någon som har en snabb fråga? Hinner vi en fråga? Du var väldigt klargörande. Ja, tack. Eller så var jag alltför komplicerad. Det är Jonas en applåd.